Tårtbilen rullar och då är det klart för start. V751, HLS Machines, och Silverdivisionen. Med att One Became, 2 Västerbo High Flyer, 3a Borren, 4 Queesy, 5 Airgunner, 6 Karamella BF, 7 Västerbo Collect, 8 Forliper 9 Rebellion, 10 Fredrik Ladej, 11 Mansons Classic, 12 Jaguaruda. Det är cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har mot ledning ser vi fem airgunner längre ut från åtta, Flip a coin. Vi Har sen på innerspår ett wannabe camp. Åtta coin går till ledning. In med ett följer ett wannabe camp. Först i andra spår fem airgunner. Med sen i andra spår följer två vestibo highflyer. Vi har medsen på innerspår nio rebellion. Så pressar 5 Airgunner. Överta ledningen börjar 500 meter på 10,9. Så får 5 Airgunner pressa 2 Västebo High Flyer som överta ledningen här 1500 meter före mål. 2 Västebo High Flyer främst. I rygg 5 Airgunner. Vi har som första st andra spår 4 Quisi. Invändare som tredje följer 8 Rotha Flippekoin. Medsen i andra spår följer 3 Triaboren. Sen följer som fjärde på innerspåret Wannabe Camp. I andra spår ser vi Fredrik lade. Sen har vi nio Rebellion i par med sex Karamella BF. Sen följer elva Man Stones Classic. Vi har sju Vestebo Collect. Vi har ett varv som passeras på 14,2 och avslutar, klungan gör 12 Jaggar och Ruda. Två Västerbo High Flyer i täten här varvet i morgon. Går ut på slutvarvet närmast följd av fyra Vi Sen följer rygg på den här fem när I andra paret vänder tre borren. I det tredje paret in, följer åtta Flippe Coin. I andra spår ser vi tio Fredrik Lade. I det fjärde paret in ett Wannabe Camp. Följs i andra spår av sex karamella B. Fyra femte paret sen nio Rebellion. I andra spår sju Västerbo Collex. följer elva Manstones Classic och tolv Jaguar Ruda. Vi har dem ute nu på den sista bort i långsidan. Två Västerbo High Flyer under press av fyra quizi. Sen följer paret fem airgunner och tre abborren. Det är i andra spår, fyra quizi. Övertag på innerspåret, två high Highflyer mot slutsvängen. Går i andra spår i en halvlängdsledning, fyra quizi. Närmast följd två High Highflyer. Vi har med sen tre abborren, tio Fredrik Laday invändigt ett airgunner och med också åtta Flipper Coin. Mindre än 300 meter till mål, två Vestebo Highflyer. I andra spår, fyra quizi. Kommer ur slutsvängen in på upploppet i andra spår med övertag 4 Quisi Närmast följd av 5 Airgun. Är 3 Abborren längre ut av banan 10 Fredrik Ladeille. Det är 4 Quisi här med 100 meter till mål. Närmast följd av 3 eh, Abborren längre ut i banan har vi också snabbt 9 Rebellion. Det är 4 Quisi Och vi får nummer 4 Quisi.